Ja, tjena på alla sänder någon one. Jävla mycket, välkomna ska just du där. Ja, just du där, var tillbaka till en helt ny video här på kanalen. Och idag som ni ser framför på skärmen så är det ännu mer Fortnite. Och i dagens video så kör vi några solo games. Och i de här solo gamesen är det så att när jag var död en person så kollar upp deras stats, vad de liksom har för kills, vad de har för win rate och sådana saker. Dra en tumme upp videon om du vill se liksom att jag ska köra med typ andra karaktärer eller andra streamers när jag väljer en sån här challenge. Det är ingen challenge liksom, någon rolig grej liksom. Och glöm inte bort att prenumerera på min YouTube-kanal helt gratis. Så gör det nu och då på notisen för det uppskattas extremt mycket. Jag glömmer inte bort att med min kod Cytros i support creator för det uppskattas också extremt mycket hörni. Och hörni, nu drar igång videon, så let's go! Alright! Så den personen jag dödar, ska jag kolla upp vad han har stats, okej? Okay? Om jag får någon kill i det. Det kommer jag inte få. Nu kör vi! Chatten, håll koll på vem jag dödar. Är ni snälla? Så får vi se liksom vem... där liksom, vem vi dödar. Kommer komma över. Mm. Okej, okay. Åh oh, nej, han nu... Nej! Nej, han är ju, vi får kolla upp det sen efter gamet. Det är ingen fel nu. Vi kan kolla upp efter gamet vad han hette. All right, nu kör vi. Oj, jävla vilket ljud där de skjuter med den. All right. Okej, kom ihåg det namnet, streamen. Ah, han hade en enda kinesstecken, så vi kunde inte kolla upp han ändå. Okej, vi kör till game. Ah! Oh my god! Momo! Du är där. Oh, ett HP! Alltså, va? Holy shit! Ett hopp, inte ens nära. Oh my god, hur överlevde det där? I'm alive, I'm still alive. Jag slår på henne. Fan. Oh! I don't know. Nej, jag dog inte. Det är ett hela hopp, vad fan ska jag göra? Ohohoho. Va? Skämtar du? Yes! Yes! Oh my god! Alltså, mitt HP, bror. Alltså, mitt HP, alltså jag är helt livrädd alltså. Oh my god alltså. Oh my god. Okej, håller ni koll på vad alla heter? Du, låg det ingen medikit här borta någonstans? Och här borta ligger medikit. Ja. Nej! Ska jag kolla upp också folk som dör dem också? Vad har för stats? Alltså jag hade jättelite hopp, jag hade ingen chans där tyvärr. Han hade high ground, jag hade typ ett hopp. Där har vi en, Mons. Så du skämtar att han får HS på mig. Alltså, åh. Mm. Hoppar ni här bara. Kör vi. Åh, inget gott. Oh no. Oh my god. Kolla upp namnet. Jag har ingen aning vad namnen är nu alltså. Ni får hålla koll åt mig.
Nej, döda min... Oh my god. Han dödade min kille. He got my kill, man. He got my kill. Boom! The double kill is real, man. Okej, okay, håll ni koll. Listfallet var här. Jag drar ner från. Yeah boy! En till kill. Alltså, jag älskar den nya sven. Jag tycker det är asskad att skjuta med. Så är det mer folk här? Där är det fan. Right, så vi måste kolla upp alla stats sen. Så jag kan ta ner. Bara upp. Det är en till jävel här. Vet inte vart den är dock. Till jävel är det så? Vet inte vart den är. Yeah boy! One more to go! Fan, jag slaktar gamet nu alltså. Holy shit! Måste loota lite mer. Ja, jag fan får brasar. Nice. Kom på den nu. Brasarna är så här bra liksom. This is going good. Jag kommer få en liten e-hop jag kommer få. 96 fick jag till mig. Ja, jag får nog göra det själv eller någonting. På något sätt. Kan man typ kopiera namn någonting så här när man är en game typ? Eller, ja. Du blir skräckspel snart. Droppa här någon vid... Oh my god, jag fick en notis på Tinder, brorsan. Someone like you. Someone like you. Do-do-do-do-do-do-do-do. Oh, you do. Lol. Vi drar ifrån då. Vi drar bara. Bra mats. Det är fan sant alltså. Det är fan mats. Vi drar fan inte mats. Så. Nu har vi lite mats att jobba med. Lite grann i alla fall. 500. Går att man får kokosnötter den här. Lol. I was nothing worth to see for you. Bugga ju. Inte mer. Skarre! Give me that, please! Oh, kärlebomb. Ska vi köra med det? Jo, vi kör med kärlebomb. Galen, bror. Nej, vi tar inte. Okej, kärlebomb eller glider. Kärlebomb. Det är bara två stycken. Okej, men alla finns inte. Vi försöker bara hitta... jag ser dig där borta, brorsan. Är den uppe, eller? Stinkbombsentrar kommer bli mer nytta här. Graf, ingen aning. Longstream nu. Fokusera på ditt mål. Woo! We got him! Kolla på han också. Eller vi kollar på han snart. Men nu vinner vi. Let's go! Just det! Kom inte upp hit! Okej, han har 150 HP. Okej, vart är den sista? Det är som grejen. Vad fan är sista? Nej, aj. Det var fan bra play. Hur många traps hade inte han liksom? Bra spelat i alla fall. Åh, 14 kills! Vi måste kolla in den här snubben alltså. Jävlar, han smattar ju sönder allt alltså. Jävlar, han har 14 kills, brorsan. Den är sjuk. Den här killen är kung alltså. Vi måste kolla här. Den här killen måste vi kolla statsen sen.
Alltså hur många traps hade den här snubben alltså? Han är kolla. Han är inte så jättebra heller liksom. Han är typ decent som jag. Jo, han är bra fan. Han failade bara där. Ja, eller hur? Svettlöka med typ 10 000 traps. Jag bryr mig inte så mycket. Skitsamma. 105 att han har typ fler traps också. Kolla nu. Jag använder typ alla mina traps på honom. Kom här. Woo! 15 kills, bror! Han måste kolla upp alltså. Vad han har för stats. Jo, han var ganska bra.